Någonting är jävligt starkt, kan vi säkert ta ner alltihop istället. Nej, nu är det borta. Ja, här är vi i studion nu och Micke Tretow sitter i kontrollrummet vid en massa rattar och spakar, eller vad man ska kalla det här. Det får du förklara själv. Och ger kommandon. Någon spelar piano. Ja, det är en kille som heter Benny Andersson. Vi brukar ju jobba ihop i vanliga fall. Han är med sin kompis som heter Björn som spelar gitarr. Ulveus. Ja, och sen Ted Gärestad spelar piano här. Och sen Rutger Gunnarsson på bas. Roger Palm på trummor. Mm. Det första, du talar om mickar här. Man ställer in mikrofonerna och provar ljudnivå och sådär förstås. Ja, jag har alltså ett mixbord där varje mikrofon går till en ingång. Och då kan jag balansera då hur starka instrumenten ska vara och hur mycket bastrummor jag ska ha och sånt. Om vi ska ta det väldigt enkelt så spelar man alltså inte in hela plattan, det vill säga med alla instrument och sång och allting på en enda gång, utan hur gör man? Man spelar in kompet först så att kompmusikerna sitter bara i studion. Ett instrument i taget nästan? Ja, man börjar med en grund som består av trummor och bas och piano och gitarr. Och sen på det lägger man. Hur lägger man på det rent tekniskt? Det är alltså en bandspelare som har 24 olika spår. Det är alltså 24 bandspelare i en kan man säga. Och så lägger man på de här spåren individuellt. Nu så kommer vi igång här. Vi känner oss alltså fram på ett arrangemang. Det finns inget färdigt arv på det här utan man känner sig fram. Ja, ni som hörde förra delen av den här serien, den första delen, kanske känner igen den här melodislingan. Det är titellåten Paper Dolls. Då satt du och klinkade den på piano för oss, Micke, och nu har vi alltså fått några instrument som spelar det kompet det här. Ja, just det. Men av det här blir det ingen skiva utan det ska till mycket mer. Ja, det kommer senare idag, kommer kör och sjunger på. Och sen så ska vi lägga på en massa saker som jag har funderat ut. Klockspel och stråkmaskiner och gitarrer och allt möjligt. Då lägger man alltså det på vart och ett av de här 16 spåren du talade om på den här bandspelaren. Ja. Och sen för att få... Sen kopierar man över det på ett annat band då. Nej, det behöver man inte göra. Blandar. Ja, det gör man i sista skedet. Mm. Den så kallade mixningen, men den kommer vi till så småningom. Hur lång tid tar det att göra sånt här då? Ja, det kan man fråga sig. Om man vet vad man ska göra så går det ju rätt fort. Men oftast vet man inte vad man ska göra. Man provar sig fram hela tiden. Som med arret. Det hade varit så lätt att bara ta sisset här. Va? Kan man Om man tar sisset förut så blir det så här. Sista gången. Det ska inte vara för långt heller. Inte någon sorts konstig grej. Nej, ingen sån här. Nej. Jag vet inte, kanske inte ligger här på bara Ja, så småningom så blir man klar då med kompet som alltså var bas och trummor. Ja. Och nu ska du ha dragspel. Nu ska jag dragspela, ja. Det är en kille som heter Burken. En rockdragspelare, men här får han spela lite mjukare tongångar. Han är med på några andra låtar också. Och då spelar han alltså bara sin dragspels... Ja, så får han höra på kompet i hörlurar och spela till det.
Ja, där spelade Burken dragspel och då har vi fått en melodistämma till, heter det så? Ja, melodistämma är det ju inte utan det är en kompstämma. En kompstämma än så länge, ytterligare. ja. Jaha, men nu kommer någonting annat. Ja, nu kommer kören. Ja, det är Agneta och Frida och sen så är det hela familjen Glenmark. Det är ju deras studio B nu som är med och gapar och sjunger. Det blir en riktig supergrupp det här, men de framträder helt anonymt alltså som studiomusiker. Det är alltså studiomusiker de är nu. Nu är det jag som bestämmer. Och då får vi höra hur det låter. Ja.